första semifinalen har vilat lite längre än vad Fabian och Kvartsch har gjort. Kvartsch har ju tagit en hela skedet av loppet. Hon har sina tidigare lopp legat långt bak här, avancerat lite i backen, men framförallt avancerat i, inne i stadion på väg mot den uppförsbacken. Det är ett annat scenario nu när Bjørgen sätter fart i uppförsbacken och Kvartsch svarar emot. Och Majdic kommer på andra ytterkanten och Follis inte vill släppa fram någon annan. Det är giganternas kamp här om positionerna och Bjørgen har den position hon helst vill ha. Och Follis, se upp för Arianna Follis. Hon glider med som tvåa och Majdic är trea. Kowalczyk fyra. Bjørgen har det bästa glidet som vi såg ut i första utförsörningen i varje fall. Det är svårt att trampa runt henne ut för därför det är väl lätt ut för det stående målet nu. Kommer vi till en del där Kowalczyk har attackerat i både kvartsfinal och i semifinal och tagit sig hela vägen upp. Men kan hon göra det mot det här motståndet? Hon försöker ute på sin kant. Men hon är långt efter. Hon kommer inte att kunna ta sig fram till en topp tre position. Bjørgen, Follis och Majdic, de leker man inte med. Bjørgen, Follis, Majdic, det blir ordningen också uppe på hyllan. Fabian har tagit sig upp till fjärde. Det är sprintgiganternas kamp. Ja, det är det. Kan någon nu, hota Bjørgen? Follis gör det. Fullständigt lugnt ta sig an fortsättningen av det här VM:et.